Hei bror alle, og velkommen til et nytt avsnitt med Naturliv i Norge. I dag skal jeg gjøre en liten grej. Jeg har her en påse med kantareller som jeg plukket i sommer. Jeg har en kaffekvarn, og jeg har en liten forslutningsbar burk med gummipackning i locket. Och här i ska jag sätta kantarellerna. Så jag tänkte att vi kör igång. Det här skulle vara en fin julklapp och mitt annat. Jag börjar med att öppna kvarnen. Tar några kantareller. Stoppar igen. Skruvar på locket. Tre klickar. Och så kör vi. Jag hör att det fortfarande är lite kvar här i. Ja, det är lite. Bitar kvar. Så vi kör igen. Det ska ju inte vara någon kontrollerad bitar kvar. Då öppnar vi upp här. Ser det så ut. Och här är pulvret. Så då ska jag ta en tratt. Så tar jag min lilla burk. Och så häller vi över pulvret i den här glasburken. En del har som sagt fastnat nere på pulvret. Och det var lite så mycket under burken, så jag tror vi får köra i alla kantareller i burken, eller i kvarnen, kaffekvarnen. Så här, och då kör vi igen. Så här, då kör vi. Här har vi då pulvret. Så då fortsätter vi att fylla upp här. Och som ni ser så var det en full burk med kantareller. Sen har jag en liten pensel här så jag skrapar ur här kaffekvarnen. Och så häller vi ner det sista. Det borde gå ner. Och det luktar verkligen kantareller. Och så slår vi till lite. Torkar rent kring kanten. Och sätter på locket med gummipackningen. Sådär. Här har vi alltså en burk med torkade kantareller som nu varit ett pulver. Kan man använda själv eller ge bort i julklapp. Sådär, det var allt för den här gången. Nu har jag i det här avsnittet visat hur du med hjälp av svamp kan göra svamppulver. Och det här är kanske en god kryddsättare. På ja, olika maträtter som man vill ha svamp till. Så en burk, en kaffemal, kvarn
och en tratt och torpade kantareller blir då en burk med malen kantarell eller malna kantareller. Så jag hoppas det här var ett intressant avsnitt. Så ha det bäst så länge, så ses vi snart igen. Hej då!